45, en liten hamburgare kostar 14 kronor mindre än stor hamburgare. Så är vi liten. L säger jag, är lika med. Stor minus 14. Ett mattesnille räknade ut att sex små hamburgare, skriver jag fortfarande, sex stycken små då, liten, säger jag, L. Lika mycket som fyra stora. Fyra stora. Då så. Så har vi, om vi använder den här nu då, ekonsystem, så kan vi göra så här. X är lika med L. Y är lika med S, ser vi. Så har vi X är lika med Y minus 14. Och sen har vi 6x är lika med 4y. Det är vår. Och vad kostar det en liten? Så x är det vi pratar om. Om vi kan kanske dividera båda led med 4. Om vi gör här nu då, den här. Så vi dividerar vi båda led med 4. Så har vi 1,5. X är lika med y. Här är redan. Det är viktigt bara att vi räknar x. Så har vi x är lika med. Y är 1,5x minus 14. Så om vi tar minus 1,5x båda led. Minus 1,5x. Så får vi 0 där. Så är negativ 0,5x är lika med 14. Negativ 14 också. Dividerar vi båda led med negativ 0,5. Negativ 0,5. X är lika med dubbelt så mycket, 28 kronor.